Du får gärna plocka upp den där mikrofonen igen. Vi hörde att du hade en av dina jävligaste dagar som politiker i termer av mycket att göra. Du ska iväg till Kungsan, men vi kan nog sno dig ett par minuter här, eller hur? Jo då, du vet att det som ligger en varmt om hjärtat ägnar man ofta en liten extra tank och lite mer tid. Jag ser fram emot en liten frågestund, ska du säga. Det beror på vilka frågor. Det är det som är det jävliga. Om vi börjar med det där med utökad egenkontroll. Vad betyder det konkret? Alltså det kan ju betyda två saker. Det ena är att en myndighet sätter upp vissa saker som du som skötare, ägare ska titta efter. En gång om året eller varannan dag eller varje dag eller så. Och gör det då istället för att någon annan, någon officiell kontrollant gör det. Det andra, det kan ju vara att branschen utvecklar ett egenkontrollprogram för att slippa lagstadgade regler som kommer uppifrån. Alltså för att förebygga kritik eller ett samhällsproblem som finns. Tycker du att branschen borde vara lite mer på tårna där? Alltså eftersom, och då pratar jag speciellt spel, är ifrågasatt, så är det viktigt att man är i framkant och proaktiv. Det är mycket bättre att vara proaktiv än reaktiv. Jämför nu med hur det var med grisarna innan jul här, hörni. Grisar har ju förekommit inom travet också, i termer av grisfösare. Ja, man kanske inte ska göra jämförelsen, men alltså att vara proaktiv är viktigt, speciellt när man har hand om så viktiga varelser som... Kan man till och med formulera det så här klart och Eskil, att skärper nu så vi politiker slipper ingripa? Ja, alltså det är väldigt mycket bättre. Det är väldigt mycket bättre om man är proaktiv, förebyggande och gör saker och ting av egen fri vilja. Då har man ju dessutom allmänhetens förtroende på ett helt annat sätt än om myndigheter, samhället, staten ska behöva gripa in. Du var inne väldigt mycket på en allmänt småföretagarvänlig politik som ett stöd till de här människorna och den här branschen. Finns det några mer hästspecifika politiska åtgärder som du kan tänka dig? Ja, alltså en fråga som jag tycker är viktig och som vi ska försöka att skaffa pengar till också i framtiden, det är forskningen runt de friska djuren. Alltså forskning runt häst. Att lägga pengar på de här produktionsdjuren som vi har, det är jätteviktigt. Och det gör vi i ganska stor utsträckning, men runt forskning för att hålla friska djur som håller länge, oaktat om det är en hund eller en katt eller en häst, som inte är i den direkta lantbruksproduktionen då. Det är inte riktigt lika lätt att skaffa pengar till det där, men jag tycker det är viktigt eftersom det är viktigt att vi har friska och hållbara djur i vårt samhälle, men också därför att det här ju betyder så oerhört och väldigt mycket för så många människor som är skötare, vårdare och använder sig av de här djuren. Betyder det att du vill verka för mer pengar till hästforskning? Precis, det var det jag försökte säga. Men det blev lite för många ord, så det var bra att du hjälpte mig. Kan behövas en liten ingress ibland. Då kan vi ju gå ännu mer rakt på sak. Finns det grejer du skulle vilja göra om det inte vore för den där förbaskade Anders Borg? Jo, men så är det väl alltid. Alltså ett statsråds främsta uppgift är ju att kriga med finansdepartementet. Så vet. Så och på vilka bara... områden har du kommit till korta när det gäller just hästar? Oh, nej, jag brukar inte komma till korta när det gäller honom. Jag är ju rätt stor och stark. Ja, ni slåss angripligt där. Alltså. Det är så jävligt. Nej, de är skämt åsido. Det stora avtalet som vi har med travet och så vidare, det har vi ju tillsammans då, jordbruksdepartementet och finansdepartementet. Så den brukar vi... bryta arm tillsammans då mot näringen. Mm. Är hästar en centerangelägenhet? Ja, det är väl allas angelägenhet, hoppas jag. Jo, men ser ni centerpartister det här som det här är verkligen vårt område? Ja. Titta här vad fina vi är och vad vi gillar hästar. Tillsammans med väldigt många andra områden så gör vi ju det, men jag hoppas att alla gillar hästar. Du, EU, är det en tillgång eller belastning för svensk hästnäring? Ja, alltså jag tror att ni ska diskutera spelfrågor i eftermiddag eller komma in på den frågeställningen, och där kan man väl säga att det blir ju problematiskt när man har andra
överordnade organ som ibland vill lägga sig i det som vi tycker att vi klarar av att sköta och har gjort så länge i vårt land väldigt bra. Till exempel? Ja, spelfrågorna är ju ett sånt här exempel som det är bryderier kring att få dem EU-kompatibla och att följa den lagstiftning som finns på det övergripande planet. Men är inte det väldigt mycket fram och tillbaka just när det gäller spelfrågan? EU vill en sak principiellt, men en jädra massa länder vill en sak i praktisk politik, och då blir det i regel så. Är det inte så läget? Ja, men alltså då blir det ju ofta så att det blir rättsprocesser, och det är ju aldrig bra. Det är aldrig bra med rättsprocesser, för då vet ju inte näringen riktigt vad som gäller för framtiden och får ju en dålig planeringshorisont. Tycker du att den här näringen är skickliga lobbyister? Eller är det så där? Ja, jag tycker man har blivit duktig. Jag tycker faktiskt det. Och jag tror jag sa det i min inledning här att det är viktigt att det finns organisationer som samlar en näring. Och nu tycker jag HNS har antagit den utmaningen, det vill säga att samla ihop alla de delar, grenar som finns inom hästnäringen. Och de är många, de är riktigt många. Och då blir det ju lite lättare för näringen att nå fram, men också lättare för regeringskansli, för myndighetssverige att ha någon att vända sig till som sen i sin tur kanske behöver inhämta kunskap och hjälp och så vidare. Men ändå kan vara den här förmedlande länken som är lätt att få tag i. Det är väldigt mycket enklare än att få tag i de här 30, 40, 50 organisationerna som finns vid sidan om, så att säga. Du, en fråga är ju då avdragsfrågan när det gäller vissa sporter. Där ju samhället stödjer ett antal, stort antal idrotter, men så finns det en liten klump där man har väldigt svårt att komma fram, och det gäller segling och golf och ridsport till exempel. Vad säger du om det? Ja, alltså vi i Centerpartiet säger att den principiella ingången är ju att allt ska behandlas lika. Och jag vet att Anders och hans kollegor i riksdagen gör vad de kan för att försöka övertala tidigare nämnda statsråd Borg att det ska bli på det sättet. Och det finns ju dessutom någon promemoria som säger att det borde vara så. Alltså att man inte borde ha något undantag för någon speciell. Anser du att finansministern upprätthåller en skattesituation egentligen utan argument? Jag vill inte kritisera min bror och en av mina bästa vänner. Du behöver inte kritisera, du kan analysera. Och andra det finns säkert skäl, men alltså, egentligen så kanske man inte ska skylla för mycket på Anders heller, för det är en myndighetsfråga det här, utan det är ju Skatteverket som har att handlägga den här typen av ärenden. Men vilka är det som styr Skatteverket, Eskil? Ja, han... Det börjar väl på Anders. Jag är precis för mig att det är så att det går politiska signaler till Skatteverket. Är det inte så fortfarande? Så är det väl, ja. Så är det väl. Det finns alltså alla möjligheter i världen att påverka Skatteverkets direktiv? Det finns alla möjligheter, svar jag. Och det är du till och med beredd att göra? Genom finansministern, för det är hans myndighet. Okej, hörni, är det någon snabb fråga från golvet till Eskil, så passa på honom innan han rusar till Kungsan. Vad ska du göra där förresten? Jag ska laga mat. Jag hoppas det stannar vid att laga. Och dessutom äta lite gott, tänkte jag.